Vargen har en särskild historia i Skandinavien. En berättelse om utrotning, återkomst och en fascinerande ekologi. I den här serien berättar vi om resultat från forskning och inventering av varg på den skandinaviska halvön. Vargen har funnits länge i Skandinavien, redan innan människan kom hit efter senaste istiden. Med tiden blev samexistensen med vargar allt svårare. Framförallt de stora förlusterna av tamdjur ledde till kampanjer för att minska antalet vargar. Människan jagade varg för att skydda sina tamdjur och minska konkurrensen om jaktbart vilt. Troligtvis fanns också en rädsla för detta rovdjur. Det resulterade i att antalet vargar minskade under 1800-talet. Utbredningsområdet pressades allt längre norrut. Vargen fridlystes 1966 i Sverige och några år senare i Norge. Då fanns det bara några få vargar kvar. 1978 rapporterades ett vargrevir i norra Sverige och 1983 fick 2 vargar med ursprung i den finsk-ryska populationen valpar i ett gränsrevir i norra Värmland. De här 2 vargarna är de första 2 grundarna till den nuvarande skandinaviska vargpopulationen. 1991 bildades ett andra revir i östra Jämtland efter att en 3:e varg från den finsk-ryska populationen hade vandrat in till Sverige. Efter den här händelsen började vargarna öka i antal och utbredningsområde. I Skandinavien tillåts inte vargar att etablera revir inom renskötselområdet eller i områden med fritt betande får i Norge. Som ett resultat av det är den skandinaviska vargstammen isolerad från den stora ostliga populationen. Återetableringen av varg väckte många frågor. Därför startades år 2000 det skandinaviska vargforskningsprojektet Skandulv för att studera vargens ekologi i Sverige och Norge. Att fånga vilda vargar och förse dem med GPS-halsband är en viktig metod i forskningen. Detta möjliggör detaljerade studier av vargens ekologi och beteende som vi nu presenterar i den här serien. Var kommer vargar att etablera nya revir? Och vilka faktorer styr det? Mänskliga aktiviteter har en stor inverkan på var vargarna etablerar revir. Å ena sidan tenderar vargar att undvika städer och större vägar. Å andra sidan använder de grusvägar för att lättare kunna ta sig fram, särskilt på natten, för att undvika möten med människor. Men det är inte bara människan som påverkar var vargarna etablerar sig. Interaktioner mellan olika vargar är ett annat exempel. Trots sin förmåga att vandra långa sträckor etablerar vargar för det mesta revir nära andra vargrevir eller i områden där vargar tidigare har funnits. Det förklarar delvis varför vargarnas utbredningsområde till en början inte expanderade till södra Sverige. Andra arter kan också påverka vargens utbredningsområde. I början av återetableringen tenderade vargarna att undvika att etablera revir i områden med hög täthet av björn. Det kan bero på att varg och björn konkurrerar om samma bytesdjur och att björnarna kan ta över vargarnas byten. Enligt inventeringen för 2024-25 bestod den skandinaviska vargpopulationen av 70 revir, varav de flesta ligger i Sverige. Under de senaste åren har vargarna börjat etablera sig längre söderut. Det skapar nya utmaningar för bevarande och förvaltning av den skandinaviska vargstammen. För att lära dig mer om den skandinaviska vargpopulationen, titta på alla avsnitt i serien. Om du vill fördjupa dig i ämnet så hittar du länkar till vetenskapliga artiklar och andra publikationer i beskrivningen.